Joel Mbaye, du spelade från start den här matchen och det dröjde 12 minuter innan du satte 1-0-målet. Beskriv målet. Jag och Niklas, vi hittade varandra bra där vid kanten på högra sidan. Så vi såg en öppning, jag mötte lite, jag gick ut mot västra, högra kanten och vände min vänstra fot och jag märkte att ingen, jag hade inte någon bakom mig, så jag vände lite halvt och avslutade på första. Och vad var det som hände efter målet? Det blev någon sorts tv-puckshög där på planen. Jag var glad att jag brukar inte starta så ofta, så när jag kom in och tog mig här, de var glada för min skull. Vad betyder det för dig då personligen att få starta? Det betyder bara att jag försöker ju starta varje match, men det är inte alltid man startar. Så jag var glad och glad över mig själv. Förutom måljublet så blir det ju högsta applåder på Gamla Vallen i en UFC-match. Det är ju när en lokal spelare blir utbytt mot en annan lokal spelare. Upplevde du att det var högt jubel där? Ja, jag tyckte det var högt jubel. Det var kanske för att jag hade gjort en bra match. Känns det som att du ska spela från start nu resten av hösten? Ja, jag hoppas det. Inte resten, men man vet inte. Kanske nästa match så om jag gör lika bra match för match. Vad behöver du förbättra då för att cementera din plats i startelvan? Kan du vara mer konkret? Var i defensiva jobbet behöver du utveckla? Jag orkar inte mer kanske. You started on the bench. Yeah. Yeah. And we were like 2-1 up. So I know that at that time it's going to be hard because the team had one goal, so I'm going to push more to try to get an equalizer. And then I just had to do one thing up there. Just try to keep it up my team and try to push the team up so we can come out and not be so low. So yeah. Yeah, it was like a bonus that you scored. Yeah, of course. When I play, I hope to score. I know it's not going to be like every day, but I hope to score. Whether I start from the starting or on the bench, so the most important thing is just for me to get a goal. So I was just happy. Got one. Describe it for the viewers. It's just like we had a chance to break in the attack. We won the ball and then we attack and And since you scored, you will start the next game, do you think? We'll see what happens. We have a week of training and then we'll prepare and then the manager will see the best team for the next game. Yeah. Mm. And you are a winning team, so maybe you can be happy on the bench too? Yeah, of course. The first thing is just that we win. So I was very happy when we were like 2 goals up in the first half. And then when I came in and contributed, I was happy for that too. But it was really important that we win, because now we're getting to the end of the league and we just have to continue, like keep going and try to finish first or second.